lonely girl. Would you like someone new to talk to? Oh yeah, alright. Are we rolling? We are rolling, we are rolling, rolling down the river. Då säger vi hello, yo. Välkomna till Filmsnack, bitch. Yeah, pop. Yeah. Ni ser det inte, men jag sitter som Walter White och tittar lite surt på er. Jag var tvungen att göra det. Gör du helt ledigt? Jag heter Krille. Jag heter Johan. Jag heter Johan. I dagens avsnitt så ska vi prata om El Camino, a Breaking Bad movie. Jag gillar att det sprider sig där. A Breaking Bad movie, a Star Wars movie. A Star Wars story. Ja, story för sig. Mm-hmm. Väldigt osäker på vad det är för film du ska titta på. El Camino hade aldrig funkat. Nej, att sälja. Nej, så är det liksom. Det är sant. Det hade varit väldigt obskurt. Det var ju lite obskurt ändå, för med El Camino bilen hade inte jättemycket med själva. Nej, förvånansvärt lite med plotten i där ändå. Så undrar varför de landade just på det namnet. Bra fråga. It is a mystery. Detta är ju då en epilog, får man väl kalla det, till serien Breaking Bad, som är väl rankad som en av världens främsta serier av gjorda skäl. Verkligen. Jag har sett den två gånger, tror jag, hela serien faktiskt. Ja, jag också. Mycket, mycket, mycket bra serie. Mm. En av de mest välskrivna, mest liksom så här utvecklade. Ja, och välskådespelade. Det är bara, den är bara episkt bra liksom. Ja, ja. Och det var det nu 2003, när var den slut där? 2013 kan ha varit. Ja, något sånt. 13 kan ha varit. Det var ett tag sedan i alla fall. 13 var ja. Men regissören då, Vince Gillian, han som har skapat serien, återkommer då här och regisserar och skriver manus till filmen. Yes. Ja. Det, ja, boys, vad tyckte ni om El Camino? Vi kan väl säga, alltså, så här, för det är svårt att prata om den här filmen utan, eftersom det är verkligen en epilog till serien. Ja, precis. Så det känns svårt att prata om den här, alltså icke-spoilerigt. Så det får ju alltså nästan vara, alltså så här, man kan ju kanske säga, kan man se den här filmen utan att ha sett serien? Nej, jag tycker inte det. Jag tycker inte heller det. Så att vi kan ju bara kanske snabbt säga om vi rekommenderar att folk ser på den, och sen får vi ju nog hoppa in i spoilers ganska omgående. Jag kan säga så här, alltså, vill du jättegärna veta vad som hände med Jesse efter seriens slut, så by all means check it out. Alltså, det är ju en väldigt välspelad och väldigt snyggt gjord film. Sen hade man nog klarat sig utan den. Alltså så att ja, men är du jätteintresserad och väldigt mer så här, sugen på att se lite mer, så definitivt kolla in den, för det är ju by no means en dålig film. Nej, på alla sätt och vis, som du säger. Det är liksom så här, känner man att man saknar Breaking Bad väldigt mycket och vill få en liten dos av det, så är det ju klart värt att kolla in. Bra skådespeleri och liksom bra story liksom så här, inte den djupaste kanske storyn så, men man får ändå ett avslut av karaktären Jesse då liksom, som man ändå inte får i serien direkt, så att jag skulle nu säga lite detsamma faktiskt. Har man sett serien, som är man überfan av serien, för den finns ju också såklart, då kommer ni ju se den här saker, och då kommer man nog njuta av den ännu mer och sådär liksom. Jag har sett serien två gånger och tycker den är fantastiskt bra. Precis som ni säger, man får ett litet avslut till Jesse-karaktären här. Jag hade klarat mig lika bra utan den här filmen. Den gjorde inte sådär jättemycket intryck på mig. Jag tyckte det var bra skådespelare. Vi får lite cameos från andra karaktärer från serien i den. Väldigt snyggt foto i den, tyckte jag. Och så, men det blev inte så mycket av det slut ändå. Jag är faktiskt lite uttråkad under den till och från också så här. Men precis som du säger, den var ändå välgjord. En välgjord film, det är det. Men man kommer att tycka det är mycket mer intressant om man är ett riktigt stort fan av det. Då ska man såklart se den. Så, men absolut inte se den om ni inte har sett serien. För det är helt meningslöst. Så gör inte det. Och den är ju på Netflix. Så man behöver inte leta efter den jättelänge. Nej, precis. Om man är intresserad. Precis.
Så då bara pratar vi lite mer ingående om filmen. Ja, det tycker jag. Det tycker jag. Nej, men, spoilers. Spoiler. Nej, men lite som du säger, Johan. Alltså för mig också, så ultimately så kändes denna filmen onödig för mig. Alltså den gav mig inte, alltså jag, som jag sa till er innan, så sa jag att ja, men när Breaking Bad slutade så var min så här största, oh, jag ville veta vad som hände. Ja, du var mest excited idag. Precis. För men alltså short answer, he went to Alaska. Ja. Det hade varit all good and well for me liksom. Alltså, det hade räckt med ett tweet från Vince Gilligan. Han bara, ja men okej, men han åkte till Alaska. Ja. Okej, men bara fine. Alltså, ja. Det kändes väldigt simplistiskt för att ha en 2 timmar lång film. Ja. För att bara liksom att han ska använda samma, alltså escape-metod som de gör i serien och sen bara lyckas med det. Precis. Känns lite precis. Liksom, ja men behöver du verkligen en 2 timmars film? Ja, jag tyckte det var lite tamt. Jag kan inte hjälpa det, för att den själva grundstoryn ser väl lite tam. Jag tyckte det var kul att se Robert Forster som spelade Ed, han killen som fixar allt. Han gick tyvärr bort förra veckan. Ja. Samma dag som filmen släpptes. Ja, till och med kanske. Jag tycker mycket om honom. Jag tycker han var väldigt bra också i Twin Peaks säsong 3, där han är med och spelar hans roll. Men så man gillar ju de här karaktärerna som kommer tillbaks. Man gillar, de har ju flashbacks precis. Yeah. Alltså det är så att okej, okay, du bygger lite mer kring vad som händer där kring Jesse, det är inte det. Men samtidigt så är det också för att få in mer intressanta karaktärer. Yeah. För det har inte så många kvar egentligen liksom där serien precis. Slutar. Och vissa av de här sidospåren är väl mer intressanta än andra lite grann och så. Jag kan tycka också att de spenderar lite för mycket tid i flashbacks. Alltså om nu poängen är att man vill veta alltså vad som hände efter storyn, så tycker jag vi spenderar för mycket tid i liksom the past. Nyttja nu lite mer. Precis, jag tyckte lite så faktiskt, för jag var alltid mer intrigued när det utspelades i realtid som en flashback. För att, jag menar, vi visste ju vad som hade hänt där. Vi visste att Jesse hade haft en terrible time. Vi behövde liksom inte se direkt liksom mer exempel på det. Vi fattade det i serien. Så det hade varit roligare om de verkligen hade liksom fokuserat på nutiden och liksom så här, kanske mer alltså the fallout från Walter-grejen liksom, så du de kan nämner lite med på nyheter och sånt, men det hade varit intressant att kanske liksom se lite mer av det liksom. Ja, och kanske lite, inte för att det kan, nu är det fokus på Jesse såklart, alltså, men ändå se kanske lite mer av Walter Whites familj lite grann. Jag förväntade mig att de skulle göra Skyler något sånt. Jag hade mycket hellre sett dem och fått en liten grej med dem än att se Walter igen som vi gjorde. För jag hoppades nästan att Walter inte skulle vara med. Just bara för jag tycker... Men de kan inte göra det utan... Men jag tänkte att det hade varit ballsy om de... För att liksom hans story är slut. Och om det nu ska vara Jesses story så liksom... Walter behöver inte vara med. Det var kul att se honom, men scenen i sig var ju en throwaway scen. Ja, det var inte speciellt. Det var absolut ingen speciell scen. Jag tror skulle i så fall bygga upp till att nu de pratar om college, att han faktiskt skulle då kanske en roll. Ja, att Walter White hade sått ett sista frö i Jesse. Det var någonting sånt, men det blev ju inte heller. Så man bara, nej, okej. Nej, så att det kan vara lite summera lite intrycket man fick ändå liksom, ja okej liksom. Men jag trodde också de, det känns som att de kunde gjort mer med det lite grann, när du får en chans här liksom och 2 timmar sen är det liksom som, alltså så här, det är ju inget liksom fel på filmen liksom, alltså om nu Breaking Bad är tårtan så är ju den här filmen liksom körsbäret på toppen. Du klarar det utan det körsbäret, men ibland kan det vara liksom gott med körsbär. Alltså det är liksom så här, tårtan är ju liksom som den är en demo, så att you can take it or take it or leave it liksom. Men ja, och sen får du alltid lite sån här grejer som Jesse Plemons som spelar Todd liksom, att han är lite rundare idag om man säger så fysiskt än vad han var då. Så att det blir lite inconsistencies. Det bara blir det. Och det är kul för att han blev i tjock. Vi har sett honom sen i Fargo och sånt. Ja, just det. Två. Och där är han ju bufsig liksom. Och så det är basically han har bara haft kvar den fysiken. Det här är ju ett problem som alltid kommer i såna här grejer. Det är likadant att vi får en liten scen med Mike också i början. Han som spelar Mike, Jonathan Banks, ser ju äldre ut än vad han var. Det skulle ändå utspela sig liksom innan i serien liksom. Så att
det är ju som Avatar. Och sen så gör ju Jessica Ridder också en liten cameo i slutet som Jane, vill jag säga, hennes karaktär heter. Precis, precis. Men, och det är alltid svårt som sagt när du har avslutat det och det är slut med karaktärer liksom. För att jag menar Breaking Bad, det är så mycket dynamik mellan Bryan Cranston och Aaron Paul liksom, hur de spelar mot varandra, kontrastet precis. Däremellan och allt som uppstår där och alla andra karaktärer som Hank och så vidare som är med i serien. Har du inte det? Så du behöver alla de här komponenterna precis som andra bra serier eller film. Plockar du ut vissa saker så du kan fördjupa dig i en karaktär, men hur mycket får du ut av dem om du inte har någon mer tanke kring det egentligen? Nej, alltså Jesse som karaktär kan ju inte ensam bära upp Breaking Bad universumet. Och man saknade ju Walters alltså presence i filmen liksom. Så därför var det ju kul att han kom in väntat såklart. Men precis som ni säger också, det var inte så mycket till den scenen liksom. Jag uppskattade såhär Badger och Skinny Pete. Det var nästan liksom såhär höjdpunkten för mig när han återförenat för dem. Och jag tyckte det var så fint att de var så hjälpsamma och verkligen brydde sig och så här. En av de roligaste tyckte jag var när Skinny Pete gav hans mössa till Jesse och han hade värsta håret under och så här. Det tyckte jag var jätteroligt. Det var kul som grej liksom. Sen var det väldigt, det var väldigt coolt filmat, alltså förutom snyggt foto så var det väldigt häftigt filmat liksom. Det roliga kamera, älskade den här scenen ovanifrån på lägenheten när man verkligen fick se lite så här blueprint-aktigt liksom att när han städade och letade efter pengarna och sånt. Det var väldigt roligt. Och den när han gömmer sig och polisen, fake polisen hittar honom och den liksom kom med pistolen och sånt, det var riktigt häftiga Min favoritscen, alltså just ur ett tekniskt perspektiv, alltså som vi pratar om coola kameror, så det är ju när han, när Jesse då ska in i Tads lägenhet och han är bakom en liten kant där och kommer in ju. Och sen så i bakgrunden får man se den här gamla gubben då gå framåt och vattna blommor liksom. Och hela den scenen utspelar sig var väldigt, det var ändå lite intens liksom och så. Det var väldigt coolt filmat med han i bakgrunden och Jesse i förgrunden och de hade smarta övergångar också mellan ibland past and present. Alltså ibland så tog några sekunder innan man liksom, nu är vi liksom, varför övergången var så alltså seamless liksom, alltså att det bara så här Och sen bara väldigt snyggt för det de här öde landskapet precis som i serien, det är väldigt mycket western över det på något sätt. Väldigt snyggt filmat, nu såg man i 4K HDR, fungerar alldeles utmärkt om man har teknik för det, så är det väldigt snyggt foto i liksom alla färger och så här. Och det är ju lite western, det gör de till med referens av till slutet liksom, och Jesse dödar ju den här killen på samma sätt som Clintan gör mot en i Good, Bad and the Ugly, så jag fick lite sådana vibbar där. Så du har lite sådana touches. Ja, det var touches, men det är också så här, det kom liksom inte som en, det var inga överraskningar direkt. Nej, du såg det komma. Alltså man såg det komma så långt där. Även alltså, skämmet som skulle sättas upp liksom likadant det här med när han först kommer till The Vacuum Guy och han liksom ringer polisen och han går på så, du ringde inte. Man visste att det skulle komma liksom. Sen skrattade vi lite ändå, men det var ändå väldigt uppenbara saker som hände genom filmen. Det var liksom jag tänkte kan, I'm 96% sure you're the men det är det roligaste repliken. Det var en enorm bra replik. Festlig fakta, jag tror att Foster faktiskt sålde dammsugaren en gång i livet på riktigt faktiskt. Jag tyckte det var lite kul och grejer sådär. Men vissa skämt sådär stack ut. Så det var lite småkul och lite sådär. Jag gillar väl, sådär, vissa foton, de här när de begravde hund, precis där man såg de här kullarna och så väldigt fina färger och så. Väldigt skönt, snyggt. Även Alaska här på slutet var väldigt snyggt tycker jag. Absolut. Så det är väldigt snyggt. Så, liksom, så. Ja, nej, men det är så, som superfan, du kommer vara nöjd med det här. Liksom. Du får lite mer av det och så. Om du nu inte hade hoppats mer på Walters familj och kanske mer med Whites igenom i flashbacks. Who knows, liksom, va? Jag vet inte. Nej, det är liksom så här. Alltså, på ett sätt... På ett sätt är jag besviken, på ett sätt är jag inte besviken. På ett sätt har jag liksom fått det jag ville ha, men sen inser jag att jag kanske inte ville ha det ändå liksom. För alltså man börjar men jag hade nu kunnat klara mig utan liksom. It's a, det är en välgjord film, men ultimately för mig
onödig. Ja, det är inte, ingen du kommer att bära med dig. Nej, sådär, inte jättedirekt liksom. Mm. Så att, men det är för att scenen i sig slutar helt perfekt. Ja, precis. Alltså, och tänker man på det så slutar ju serien och filmen likadant. Mm. Bara det att man vet lite mer. Men det är ju samma slut. Att Jesse kör iväg fri i en bil. Ja. Och bara det att i filmen nu så vet du att han är i Alaska. Och det visste du inte i serien. Alltså så ultimately så slutar vi liksom inte på jätteolika ställen. Nej, liksom. Nej. Nej, och det är ju alltid svårt att bedöma sig också. För det är en business side av det här såklart. Mm. Netflix här liksom som går in och liksom, ja, vi gör en film här liksom. För att, ja, självklart för fler tittare och grejer och så här liksom. Så att jag menar, du har den med sig också. Du är inte i det här skaparglädjen som det är när du gör serien och fram till slut. För den är avslutad. Du får chans att göra en till. Men åh, du gör det via Netflix och får du en massa sådana här grejer då. Så du har lite den business-siden i bakhuvudet när du ser den också, tycker jag. Som tar lite bort saker också. Så man blir lite cynisk kanske. Ja, jag vet inte. Nej, men alltså till exempel om man nu ska prata om, som vi redan gjort en podd om, Downton-filmen som kom, som också är en uppföljarfilm av en avslutad serie, så tyckte jag att den funkade mycket bättre än film än denna liksom. Ja, det håller med. Sen är det bara generellt sett en öppnare story, alltså lite friare handling i Downton. I Downton så har typ inte 95% av alla karaktärer dött eller försvunnit ur serien, så alltså, du kan bara använda alla de karaktärerna. Breaking Bad hade ju ett väldigt tydligt liksom, beginning, middle, end så det är som inte Downton har. Så det är väl lite därför man kan question, alltså varför valde man att göra den här filmen liksom? Ja, det är ju för pengar, vinningens skull. Kanske lite artistic value liksom, men jag tror ändå mest för... Sen är det bara kul, alltså jag bara tycker det är kul att de gjorde den för att Aaron Paul får ha någonting att göra igen. För att Aaron Paul är en sjukt bra skådis. Alltså jag tycker han är riktigt bra. Mm. Och han verkligen ger sitt allt i den här rollen som Jesse liksom. Mm. Och som synd det är så får han inte göra jättemycket utöver det här. Gör han inte Need for Speed baserat på spelet? Jag har inte sett den. Vi kan se fram emot att se honom i tredje säsongen på Westworld. Det kan vi göra. Det är ju inte fel. Det ska vi se fram emot, absolut. Men jag uppskattar att se honom liksom tillbaks på min tv-skärm liksom. För han är he's a good dude. Fortfarande bättre än säsong 8 på Game of Thrones. Det är det. Kan man säga så. Ja, fast det är inte svårt. Nej, it's a low bar. It's a low bar. Vi har ändrat vår ton här. Jag tror vi blir mer cyniska ju mer pumpar vi gör. Jag vet inte. Så är det. Bli Phantom Menace på Game of Thrones. Oj. Okej, vi kan nu snöa in och se en... Don't open that. Kind of worms, alltså. Jag har faktiskt inte så jättemycket mer att tillägga om den här filmen. Det var, och det ser ju också en del av vårt intryck av det. Man liksom, Ja, men där är ju liksom, jag tror vi har lyft liksom the highs and the lows. Men som sagt, för att vara en 2 timmar lång film så hände liksom inte överdrivet mycket. Så det finns liksom inte super mycket att prata om. Nej, liksom. Nej, det är en epilog. Precis, det är en lång epilog. En lång epilog, ja. Som avslutar hans story liksom. Så att, men, check it out or don't. It's se cool. Absolut serien om du inte har sett serien. För det är masterful, verkligen. Så. Amazing. Och den här filmen är bra, men take it or leave it. Liksom. Då säger vi att ni ska ju självklart gå in på YouTube och prenumerera på vår kanal. Det är ju jättetrevligt. Jag gör det. Vi känner att det är där det händer. Sen uppskattar vi självklart alla lyssningar, alla likes och kommentarer vi får på alla andra våra plattformar där vi finns. Som är Spotify, iTunes, Facebook. Och nu finns vi även på Twitter och Instagram. Så glöm inte att gå in där och följa oss. Vi kommer posta lite bilder och vi kommer framförallt lägga upp det när vi släpper nya avsnitt där också på Twitter och så vidare. Så gå gärna in och följ oss där lite grann. Och det är också anledningen till varför vi trycker på YouTube är också för att det är där vi kan kommunicera med där och på Facebook. De andra plattformarna vi finns på finns ju inga kommentars liksom, och vi vill ju gärna liksom diskutera och interagera med er som
lyssnar. Jag blir alltid superglad när det är en kommentar. Så, oh, så går man in och läser. Så blir vi jätteglada. Och vi vill ju som sagt ha det liksom. Så att gå gärna in och prenumerera. Precis, bra avslutning där Joel. Och då säger vi, då har ni lyssnat på Filmsnack. Jag heter Krille. Jag heter Johan. Då hörs vi en annan gång. Tja tja. Tja.